Hejsan svejsan, det är Sari härifrån Sari Stamping Studio. Nu är jag här med lite nya och påfyllda varor. Akvarellpapper börjar jag med. Det är ett 100-pack med 200 grams släta akvarellpapper. De är ju vita, men de är inte lika vita som de som är här nedanför. De här kommer då i tre, om inte fyra olika storlekar. Så här är det A4. Här är det A5. Det är alltså hälften av A4. Och sen finns det A5 igen. Här är det 100-pack och här är det 24-pack. Så är man lite nyfiken och vill veta lite mer om hur det funkar med de medium jag brukar, eller du då, har råkat ha hemma, så kan det vara värt att testa ett 24-pack. Sen då, nytt för idag. Det är ett stort, ja, SF50-pack med fullstora skrapppapper, om man säger så, fast det är akvarell då. Intense white, alltså riktigt, riktigt, riktigt vita. Och det är ju ganska härligt. 200 grams släta, så de tycker vi om. Sen kommer det lite smått och gott. Inga revolutionerande saker egentligen. Men det här har jag ju inte haft inne i butiken förut. Wide eyelets. Jag personligen gillar de här stora öljetterna. Crocodile är ju ett fantastiskt verktyg både för att göra hålet men också för att klämma ihop öljetten som sådan. Det här är metallicfärgerna, varma metallicfärger. 3/16 tum, ungefär en halv centimeter då, i diameter. Jag har fyllt på med lite Distress Oxide. Och ju mer jag tittar på de här anledningsfilmerna och allt som finns, Facebook Live och sånt där, när folk använder till exempel då Distress Oxide på en schablon, spraya lite lätt och sen vänder schablonen upp och ner så att man nästan får en stämplingseffekt, även om det egentligen då kallas för monoprinting i det läget. Himla, himla läckert. Jag satt och tittade lite grann på till exempel Abs ifrån All and Create. Och där han visade hur han gör collagestämplade grejer. Och jag blev riktigt, riktigt sugen. Så jag ska se om man kan ta mig lite tid i helgen och försöka pyssla lite grann på det sättet. Sen är det påfyllning utav akvarellfärger ifrån Studio Light. Och det är då Art by Marlene. Och då är det Bold and Bright-kollektionen. Och det finns ytterligare en kollektion i butiken sen tidigare. Jag har ju fyllt på Dilutions Paint hela veckan. Och här kommer det ytterligare några färger som inte hängde med förra åren. Distress Collage Medium är ju då ett lim. Ska se här vad det står. Det är ett matt lim som kan användas både som lim men också för att lägga på lager och lager för lager, men också försegla till exempel tunna porösa rispapper och så vidare. Men du kan också ha det för chipboard, trä, tyg, glas, metall och även plast. Så det är ju inte helt fel alltså. Sen då påfyllning igen utav Picket Fence Distress Ink. Och sen fick jag in Black Diamond som stickles, en liten carved pumpkin dyna. Och sen då, jag tror att det är premiär för mig, Versafine Inker för Onyx Black. Det är väl himla käkt att kunna fylla på den om den börjar ta slut innan man då köper sig en ny igen. Då så, då är det dags att visa detta. Det här är ju en annan slags, en stämplingsbok som jag brukar kalla det. Det är väl inte så många andra som kallar dem för det. Men det här är då ett stämplingsverktyg helt enkelt. Som funkar både för genomskinliga stämplar, så kallade clear stamps. Men också ersättarmonterade gummistämplar. Och den här verkar som att den justerar sig automatiskt. Det verkar vara den typen av gångjärn där. Och Stamp Easy heter den här. Och det är väl helt enkelt att det ska vara lätt att stämpla. Storleksmässigt, den är väl, kan den, vad ska man se om man hittar någon? Jo, här hittar jag lite storlekar då. 22 × 16,6 cm. Så den är ju lämplig för till exempel korttillverkare. Givetvis, du som skrappar, du kan ju också stoppa in ditt papper i hörnet. Och sen vända och vrida på det för att komma underfund med hur du ska kunna få ordning på det. För du har ändå 22 cm på längden där. Så det går säkert att trixa och mixa sig till det.
Det följer nog med 2 stycken magneter om jag inte tänker helt fel. Skulle man tycka att det inte räcker så finns det extra att köpa till. Sådana här stämplingsverktyg är bra både för nybörjare men också för den som har stämplat ett tag. Men kanske har några lite svåra stämplar som inte riktigt vill komma överens och göra som man själv vill. Då är det dags för lite nytt ifrån Pink Ink Design. Det är ju som så här att de har ju roliga stämplar. Men de har också sett med stämpel och stansmallar. Så om jag börjar med den här, Beehive Buzz heter den här. Man kan nog tycka att bilden är lite smårörig, men om man vänder på den så ser vi lite bättre att den innehåller både en stor, om man skulle kalla det för bakgrundsstämpel, Be Extraordinary, och så finns det härligt bivaxnät där då, och så finns det ett extra bi där och stansmalla till. Och då är det ju lätt att få till det. Och de här stansmallarna de kan du ha i en liten stansmaskin till. Men det måste inte vara någon stor, brötig variant där. Moth and Legends Wings Series. Och då är det samma sak där. Oj, det var en härlig storlek på den bakgrundsstämpeln. Och så är det x antal stansmallar så att du kan stansa ut motiven och lägga dem lager på lager. Och sen en sista utav samma tanke där då. Flight of Fantasy. Och då är det sjöhästar, havstema. Och så även där då en hyfsat stor bakgrundsstämpel. Några stansmallar. You, me and the sea. Står det där. Och sen så tänkte jag, fick jag även hem den här Postrich. Som jag tycker så himla mycket om. Den är ju himla häftig alltså. En häftig attityd på den fågeln. Så vänder jag på den. Wow. Då ser vi att storleken är någonting i hästväg höll jag på sagt. Men det är det ju inte riktigt. Alltså, men det är stort och häftigt. Härligt mönster där. Och man kan också tänka sig att strutsen stoppar ner huvudet i marken. Och så finns det lite diverse stämplar runt omkring där. Jag har ju många förebilder när det gäller mixed media. Och Kate Crane är en annan sådan. Jag har en annan liten häftig Cookie Cat-stämpel i butiken sedan tidigare. Men här finns nu denna Cookie Cats. Där har vi dem. Roliga stämplar monterade på Easy Mount så det är bara att fästa den på en akrylkloss och sätta igång. Och sen har vi Well Dressed Fish och de är alltså verkligen välklädda med fina mönster. Om du inte har bekantat dig med Kate Crane som då var annat designer för Carabel Studio och en av de här geléplattorna så ta dig lite tid, kolla på YouTube. Hon har väldigt pedagogiska och bra filmer. Djup och papper. 5x7 tum, cirka 12x17 cm. Vita sådana till Alco Ink. Sen kom den här fina in. Jag fick ju in den stora häromdagen. Och nu finns den lilla också. Och den här heter ju så mycket som Betsy's Block. Fast det är den lilla varianten. Sen så kom det då sådana här Jelly Roll Metallic Shiny pennor. 12 stycken pennor i det här kittet. Och de här funkar väl oftast både på mörkt och ljust underlag. Så det är roligt med lite glitter och bling sådär. Varför inte till din bullet journal eller vanligt skrivande. Sen så kom denna in. Det är ju ett sött stansmallsätt ifrån SX. Ska se vad den heter. Fantasy. Och på baksidan så ser du här att då finns det diverse figurer som du kan jobba vidare med. Den här flickan till exempel, hennes hår är separat så den sätter man på separat. Hästens delar är separata. Hästen är ju hel som den är så det är ju trevligt. Så då kan man jobba vidare med den. Och sen har du lite moln och regnbågens delar och så vidare. Kan vara skoj. Och sen då avslutningsvis, då tänker jag Kate Crane är väl den misstänker. Jag vet inte, det kanske är Alexis som har gjort den då. Så finns det en helt fantastisk schablon här ifrån Carabel Studio med flera mönster i en och samma schablon. Då har vi typ ormskin här, prickar eller fläckar, chevron eller pilar, något slags nät och så tic-tac-toe kanske då, mera chevron och lite scallopboard, plustecken och så lite diverse. Himla käckt att ha. När man ska till exempel jobba in akrylfärg om man jobbar igenom det. Eller om man vill stämpla eller använda stämpeldyner och sen liksom stämpla med det här genom att jobba in precis just där. Så det är vad jag är sugen på att göra. Hoppas att ni har det bra där ute. Hej hej!